Хуй, объект хуй. In circle format pool, diameter 4,0. Restore air pullens area. So diameter d 4,0 eller radien 2,0 meter hektar det meter pratar vi om. Ja, hur stor är pullens area? Så area till en cirkel är radien uppe till 2 multiplicerar med pi. Så har vi 16 eller förlåt 2,0 meter i kvadrat multiplicerar med pi. Så har vi 4 pi kvadratmeter. Och det är ungefär 12. Och det närmaste där är cirka 13 kvadratmeter. Därför att pi är 3,14. Så är det ungefär 12 då. Men det närmaste som vi kan vänta eller välja är